God jul och gott nytt år på er grabbar. Kan knappt ta min kavaj längre för jag blir så jävla tjock för att äta så mycket julmat. Man har något problem med det, bara komma hit. Det här kommer aldrig förändras sig, sörre. Ha en riktigt fin 2021 där nu, kommer väl här nu då. Hoppas det hade fint 2020 också. Det har gått bra för Eurocop i alla fall. Jag strömmar in en massa stålar. En massa trevliga användare på Lunacop. Och ni som inte vill ha Lunacop, ni får också ha det bra. Det är inga problem för min del. God jul och gott nytt år på er grabbar.